Jag har hittat ett husdjur i soffan. Men det är en mus. Okej, försök två. Det är två. Kolla, det är se. Två. Nej, sluta. Det är två. Nej, men sluta. Jo, kolla, kolla. Nej, men sluta. Vad fan? Usch. Vi måste tvätta höger. Vad fan? Är du beredd? Okej, Toddy, kom igen. Kom igen. Toddy. Du tvättar. Musen jagar ju katten.